Hallå Europa, välkomna tillbaka till en ny reaktionsvideo. Alla hockeyfans där ute, vi ska fortsätta reagera på hockey. Det har varit mycket fotboll just nu, men hockeysäsongen är ju över och det finns inte så mycket nya klipp och så vidare. Men jag tycker ändå vi ska ta och kolla på lite NHL snart. Men idag ska vi ta och kolla på de roligaste händelserna i svenska hockeyn. Jag vet inte om det var den här säsongen eller om det varit under alla år. Det är hockeyvän som gjort den här videon. Han har skrivit mig förut och vi har kollat på det tidigare. Riktigt bra video, så vi jävla kör vi alltså. Vad är ert favorit ögonblick från den här säsongen i hockeyn? Skriv det i kommentarerna. Så tar vi och kör igång. Och ge en prenumeration. Jag prenumererar på honom. Hockey Events. Jag gör jävligt roliga videos. Vi tar väl och dyker in första klippet. Förlåt, vad sa du så? Vi kör nu. Jag sa nu kör jag. Förlåt, välkommen. Nej, vad säger du efter det här? Vad? Vad säger du om matchen och förlusten? Jag hakar på vad du säger. Vad säger du om matchen och förlusten? Ja, det är ju tufft såklart. Hur många gånger ska han inte höra liksom hur man firar vinsten i Örebro? Mötte de Gustavsberg eller din toalett? Bocken stod kvar, Brynäs brinner. Leksand hon är Brynäs dåliga säsong. Så jag vill tacka för allt ni har gett mig. Allt jag har fått uppleva här inne. Med Tre Kronor tröjan och även mina år i Rögle som ungdomsspelare var fantastiska. Så otroligt glad. Han har hjärtat i rumpan. Tacksam. Såg du vem det var? Shampoo-killen. Ni gick på ångerna, Filip, ett tag. Det var så att ni lyfte från isen. Berätta om känslan kring första perioden. Do you speak English? English. Filip, what do you say about the first period? En spelare har vunnit många... Period. Vad går man in och säger till killarna inför tredje? Det här har jag sett förut. Ja, jobbar i 20 minuter och hoppas på det bästa. Finns det några spel... Fucking kung. ...tekniska detaljer som ni måste förbättra, Leo, i den tredje perioden? Ja, jag har ingen aning. Den sämsta personen någonsin att intervjua. Med Leo Komarov inför den här tredje perioden underläge på väg mot 13:e raka hemmaförlusten. Ja, men det är säkert irriterat och på något sätt så behöver man kontrollera känslorna också. Oj, va? Irriterade på assisterande kaptenen också. Diskussionen om vad som är rätt, vad som är irriterad, frustrerad. Han får ta klubban. Nej, slå han sönder. Kaffe, vi har den där målvaktsklubban. Svinlack. Vad händer nu? Vad händer nu? Ja, det är välfyllt i de båda utvisningspåsen. Åh, jävlar, det är utvisningspåsen också. Är liksom som en svamp som bara suger åt sig. Oj, kolla Oskar nu. Kastar han handdukar, ja, på det också. Kaxen har gjort 3 mål nu, vet du. Här är handduken. Oj. Oskar Möller. Ja. Ja. Ja, men det är... Man märker allt att lägga fokus på. Jag har nästan glömt bort. Jag hade smattat dina utläggningar, Patrik. Nej, men det är lite grann det ni pratar om. Det är en väldigt... Död inombords. Det står stå här, men han väljer att sitta. Han väljer alltid att göra motsatsen. Det är en match och jag känner att vi behöver vara noggranna vart vi tappar pucken. De är jättebra i sina omställningar, Rögle. Så i övrigt så tycker jag vi gör det bra. Har du satt dig på en pall nu, ser jag. Jo då. Jobbigt att vara tränare. Nöjd. Ja. Vilken är annars den bästa uppvärmningsövningen? Vilken är viktigast? Oj. Det är nog en kaffe innan. jag tror jag missar. Fan, otroligt. Det är den här killen igen, återigen. Herregud, att det inte blir mål där. Nej, vad är det för tackling? Svinlack. I fuck you up. Hans ögon också. Men alltså, nu får ni gärna hjälpa mig här. Jag känner igen honom jättemycket. Visst har han varit tränare i landslaget någon gång? För jag tänker, det är den enda stället jag har känt igen honom ifrån. Jag vill inte byta jobb. Jag säger inte att det är svårare än det här. Det är väl enkelt.
en vinst. Får börja tacka Jimmy som sa att vi skulle vara lite extra nervösa när vi kom upp hit, men det blev lite tvärtom. Du hörde det? Ja, så nöjd. Gången, så att, tackar han för. Så viking. Båda nu undrar var Patrik Westberg är någonstans, så är det för att han sitter fast i, har suttit fast i trafiken. Här är han. Aha, okej. Okay. Det har jag hört förut. Andra perioden. Ja. 2,5 timmar i bilkö, det är ju en bra uppladdning. Vad fasen, festen har börjat utan mig. Jag kommer tillbaka till andra, kör hårt Henke. Det ser vi väldigt mycket fram emot. Välkommen hit Patrik. Vad tänker du? Han känns som att han är ganska ikonisk kommentator liksom i hockeyn. Eller gillar folk honom? Det känns som att han kan vara lite skön. Vad är de viktigaste direktiven för fortsättningen här? Det är väl att den första jag funderar på, det är ju en vuxen man som dig inte kan ha vinterdäck på bilen och vara i tid till jobbet. Ja, men det är roligt att vara här. Ja, det är kul att du kunde komma till slut. Tack snälla. Erik Gustafsson, lagkaptenen i Luleå. Det misstänker det är du som får förklaringen. Vad säger de om den där målsituationen egentligen? De säger att hans klubba eventuellt är inne i målgården. Ja, om de är bort målet, det är så fruktansvärt pinsamt. Du får se. Den här jävla skiten de håller på med. Det är så jävla frustrerande. Jag försöker spela hockey och gör allt för att göra mål, så dömer de bort. När de ringer från Stockholm för det här, det är så jävla dåligt. Otroligt imponerad att du kunde hålla det där talet. Så när brorsorna. Match, det hade inte jag klarat kan jag säga. Var det inövat? Några gånger. Om du inte visste så gillar jag kontroll. Så att jag har försökt memorera det där talet en månad. Så att det satt tyckte jag. Den färg sa så länge det var fair play. Alltså den här redigeringen. Sen kan man ju aldrig vinna en match om de domarna plockar så fort de ramlar. De plockar oss hela vägen. Vi kan ju inte vinna hockeymatchen när det ser ut så här från domarnivå. Har du fått något svar på några... vilken situation är det du är mest frustrerad över? Ja, andra perioden där när de får att ramla överallt och de plockar oss liksom. Och sen en femma på Per Svensson på slutet. Jag vet nu ska vi se, nu ska vi se. Om, ja, titta här. Vad fan är det där? Oj! Hur kan det? Jag förstår honom. Hur fan är det där? Oj! Det var liksom bättre. Vi tappade lite egen zon och sådär. Jag tycker att andra perioden var steppet i rätt riktning. Vi fick lite långa anfall och sådär. Men vi borde ha gjort något mer mål. Sorry, jag är lite trött. Jag spelade precis. Jag förstår. Jag gillar att göra mål mot Västerås. Jag brukar göra det. Ja, målgesten där efter framförallt andra målet, är det en liten psykning kanske, eller? Ja, med deras lagläkare tänkte jag. Han brukar ju rapportera saker, så att jag tänkte att han såg och filma oss här i båset, så då kunde han filma min målgest också och skicka in till disciplinnämnden kanske. Ja, det där har blivit omtalat här. Är det någonting som ni har pratat om och använt som tändvätska på något sätt? Absolut, jag vet det. Om man står och filmar oss i båset och på sådär. Alltså riktigt kul. Det här är fan de bästa klippen att kika på när det kommer till SHL och hockeyn och sådär. När man inte själv vet det liksom. Så shoutout till Hockey Events, en jävla banger video. Ge honom en prenumeration. Han har 600 följare just nu. Ni kan väl gå in och följa honom igen. Han är säkert blivit jätteglad för det. Även jag också. Tack för att du kollade på den videon. Vi syns i nästa video som kommer upp imorgon igen.